Hej och välkomna till Naturpodden. Jag heter Emil V. Nilsson. Jag heter Erik Pelve. Ni är hjärtligt välkomna att komma här och lyssna. Vi ska prata om hur livet var, det tidiga livet. Så långt tillbaka som man kan säga någonting om, liksom. Det ska vi prata om idag. Med Erik Pelve från SLU. Hur kommer det sig att du kan någonting om det tidiga livet? Jag är mikrobiolog och då har jag haft förmånen att jobba med en väldigt spännande grupp organismer som heter arkeer. De ser ut som bakterier, de beter sig som bakterier. Men samma år som den första Star Wars-filmen kom, år 1977, så upptäckte man att de är något helt annorlunda. Och många av de här bor i heta källor, i undervattensvulkaner och så vidare. Och man tror att de kan vara en modell för hur livet såg ut på vår planet precis i början, i den arkeella geologiska tidsperioden för mer än 3 miljarder år sedan. Nu kom det mycket på en gång där egentligen. Hur är det, har ni hört talas om arkeer förut? Ja, faktiskt. Du har det? Har du hört talas om arkeer? Ja, det har jag. Ja. Mycket bra. Vad kan ni säga vad arkeer är för någonting? Ja, men det är såna här konstiga som växer på såna här extrema ställen. Det är väl ungefär det. Ja. Kallade man dem för extremofiler eller något sånt här konstigt förr i tiden? Ja, det gör vi fortfarande. Många av dem är extremofiler. Men det finns också bakterier som bor i de här konstiga miljöerna. Och dessutom finns det många arkeer som inte är det minsta extrema. Jag har dem i magen. De finns ute i skogen och i vatten och i jord och allting. Så de finns lite varstans. Men nu, sa du att de finns i magen? Jajamensan. På dig och mig? På de flesta människor. Men så har vi lite grann i alla fall. Men framförallt finns de i en mycket viktigare mage än människomagen. Och det är komagen och fårmagen och getmagen. Varför är de magarna så viktiga? Jo, för i de magarna så ligger arkeerna och bygger en gas som heter metan. Det är en del av de här idisslarnas matsmältning. Arkeerna hjälper till med det. Och när metanen är klar så rapar kon ut den. Och sen går den upp i atmosfären och bidrar till växthuseffekten. Metan är en väldigt viktig växthusgas. Det är, men nu är det flera saker som man blir lite förvirrad av här. Jag får massa tankar här nu. Ja. Hur kommer det sig till exempel att det tog så lång tid innan man upptäckte arkeer om vi har dem i magen? Jag brukar säga så här att det som Carl von Linné gjorde med växter, det började vi mikrobiologer göra med bakterier och arkeer på 70-talet. Det som han gjorde på 1700-talet. Så vi är nätt och jämnt i kapp de som jobbar med växter och djur. Och det är framförallt för, jag vet inte om ni vet det här om mikroorganismer, men de är ganska små. Mm. Men hur kommer det sig att man tror att det var arkeer som kanske var det tidiga livet då? Framförallt så var det här att man upptäckte att de är annorlunda, de är konstigare än bakterierna. De bor på konstiga ställen. De har en del konstig ämnesomsättning. De kan göra, som sagt, det är bara arkeer som kan tillverka metangas och så vidare. Och en del av de här konstigheterna stämmer överens med hur man tror att livet på jorden såg ut för länge, länge sedan. Hur tror man att det såg ut? Precis. Eller snarare hur förhållandena på jorden såg ut. Till exempel så var ju atmosfären helt annorlunda. Vilken gas i atmosfären tycker ni är roligast till exempel? Oj, ja, jag tänkte säga detsamma. Koldioxid gillar jag. Alltså, jag måste säga, eftersom jag är en eukaryot organism som behöver syre för att leva, tycker jag att syre är ganska kul. Men det fanns inte i någon vettig omfattning på den tiden. Utan anledningen att vi har syre i atmosfären är att organismer har byggt det. Levande varelser har tillverkat syret. Så att innan den processen kom igång så hade man helt andra gaser. Och metan var en av de där gaserna som man tror fanns i ganska hög koncentration. Så att organismer som på olika sätt interagerar med metan, tillverkar metan, använder metan, de tror man var ganska viktiga. Okej, så var metanen i atmosfären för väldigt länge sedan, var det ett resultat av det organismerna hade producerat eller fanns den av någon annan anledning?
Man tror nog att mycket av den metanen fanns av andra skäl, av geologiska skäl. Det kommer från vulkaner och liknande saker. Men det skapade ändå på något sätt spelplanen för en sorts organismer som använder sig av metanet på olika sätt. Hmm. Okay. Men hur studerar du idag då det första, det tidiga livet på jorden? För att, hur kan man ens göra det? Det var ju så länge sedan. Jag studerar ju organismer som lever nu för tiden. Det är ju väldigt viktigt. Mm. Det är ungefär som att studera dinosaurier genom att titta på fåglar. Mm. Mycket saker kommer att vara annorlunda. Mm. Men kanske om man har riktig tur kan en del saker visa sig stämma. Men så arkeer har inte förändrats så mycket sedan det tidiga livet på jorden, eller? Det där är en jättebra fråga. Ja. Och någonstans så började vi ju vårt antagande med att säga att arkeer troligen är som det tidiga livet på jorden. Mm. Och nu så när vi väl påstår det, så nu påstår vi att det inte har förändrats så mycket. Men nu börjar vi komma farligt nära cirkelresonemang här. Känner ni hur det liksom darrar här? Ja, men hur är det då? Någonting vi har lärt oss sedan 70-talet är ju just det att arkeer som grupp rakt av inte är en modell för det tidiga livet. För arkeer som grupp är helt enkelt väldigt olika. Det finns de som lever i syre, det finns de som lever utan syre, det finns de som lever i heta, jättevarma temperaturer, jättekalla temperaturer, allting mitt emellan. Och det är helt enkelt så att de flera miljarder år som gått sedan arkeerna först dök upp, har de förändrat sig och hittat nya nischer och liksom knoppat av, precis som alla andra levande varelser. Så hur bra det där första antagandet stämmer, att arkeer är som det tidiga livet, det är sånt där som, det måste man börja vara väldigt försiktig med vad man egentligen påstår. Jag är inte helt säker på att jag vågar tro att det stämmer rakt av. Ja, du vet inte vad du påstår där. Men det, jag vill påstå en sak, att jag är en eukaryot. Jag håller med dig. Det var någonting du sa förut också. Stå upp för att vara en eukaryot, det är bra. Eukaryoter är ju det mesta av livet som vi ser, liksom. Bananer, människor och en del encelliga organismer. Väldigt många encelliga organismer. Ja. Vad skiljer eukaryoter från arkeer och bakterier? Kan vi börja nysta i det? Kan det hjälpa oss att säga någonting om hur det tidiga livet var? Absolut. Och det var egentligen där man började. Jag hoppar gärna tillbaka till Linné. Jag är Uppsala-forskare. Jag tycker om att gå tillbaka till Linné. Som sagt, ni vet ju vad Linné gjorde. Han hade den näst viktigaste upptäckten i biologins historia. Ska vi fråga publiken om de vet vad det var? Men för gärna. Vad sa du nu? Den näst viktigaste upptäckten i biologins historia. Vilken det var är Carl den viktigaste Linné. Då? Ja, nu blir det fråga publiken. Vilken var det viktigaste? Näst viktigaste och viktigaste då? Ja, vilken var den viktigaste? Alltså, det får fråga vi publiken också, men jag kommer till det. Vi börjar med den näst viktigaste. Vad var Linnés stora upptäckt? Ja, varför minns frågar vi fortfarande honom? Vad var det? Det var ju jättejobbigt att han sorterade. Att han sorterade? Han sorterade, precis. Var det systemet? Det var den näst viktigaste. Okay. Nämligen att plötsligt så kunde man ordentligt och tydligt namnge de här växterna han jobbade med. Man visste vad man pratade om. En forskare från Holland och en forskare från Sverige kunde plötsligt börja jämföra sina anteckningar och kolla, finns den här blomman här? Finns den där? Och så och då plötsligt kunna kolla, var finns den? När finns den? Hur sprider den sig? Och det är ju hela biogeografin. Mm. Vilka arter finns var och varför? Men sen gick det 100 år ungefär och en liten tjomme i England åkte båt, satt på sitt gods en lång, lång stund, lekte med daggmaskar och kom med den viktigaste upptäckten i biologins historia. Vem var det och vad upptäckte han? Vad upptäckte han och vad var det? Jag vet inte riktigt vad du är inne på nu. Det var en man som åkte båt. Båten hette Beagle. Okej. Evolutionsteorin. Yes. Och vad hette han? Charles Darwin. Charles Darwin. Mycket bra. Vilken bra publik vi har här idag. De är med på noterna. Och hur har det här med eukaryoter, bakterier och arkeer? Jo, jag kommer det. För vad som hände var att när Darwin upptäckte evolutionsteorin så tog han Linnés tabeller och byggde träd av dem. Han sa att de här är inte bara likadana, de här är släkt. Och de som är mest likadana, de är mest släkt. Och så byggde han träd, och ni vet hur ett träd ser ut, att det har grenar som knoppar av sig.
Bra, vi har ett trä, vi har någon slags plantgrej av plast här i bakgrunden. De knoppar av sig och från en nod blir det två grenar. Och då sa Linné att det var en vansinnigt vacker nod det där, men Darwin sa att det här är en faktisk historisk händelse. En gång i tiden fanns det en levande varelse som var den noden och som sedan har splittat upp sig i två olika arter. Så det var fantastiskt. Men jag sa att vi stackars mikrobiologer, vi kämpade desperat för att göra samma sak. Vi försökte bygga de här tabellerna. Och Linné, han hade ju ett system. Han kollade på pistiller och ståndare i blommorna för att sortera dem. Och vi letade och letade efter samma system. Vi odlade dem på plattor och sa, vilken färg har de på plattan? Vilken storlek har kolonierna? Vilken form? Inget av det där funkade. Vi kollade på dem i mikroskop. Simmar de snabbt? Simmar de långsamt? Orsakar de sjukdomar? Det här var ungefär som att försöka sortera växter på färg. Alla röda blommor är släkt. Alla som har mörkgröna blad är släkt. Håller det, hörni, publiken, den sorteringen? Nej, den är inte så bra. Nej. Men en sak man ändå kunde säga, man kunde skilja på två grupper. De som var jättestora och de som var jättesmå. Det här är ungefär som att Linné gick ut i en skog och sa, växtriket består av träd och gräs. Nu är vi klara. Det var så långt vi hade kommit fram till 70-talet. Och då är de stora eukaryoterna och de små, det är... Man kallade dem för monera på den tiden. Det är det som vi nu kallar för bakterier och arkéer. Men man hade i alla fall någon slags föreställning om att de små var mer primitiva än de stora. De små kom först och de stora kom senare. Och det stämmer. Så om man kollar på dem i mikroskop... De här stora eukaryoterna, de har massa grejer i sina celler. De har organeller kallar vi dem. Det är ungefär som organ i en kropp. Så de har kärnor och de har mitokondrier och växter och kloroplaster. Och det finns massa olika hålrum som gör olika saker. Men om man går in och kollar i en arké eller en bakterie så är de inte alls lika komplicerade rent strukturellt. De har en stor blob som innehåller lite proteiner, lite enzymer, saker flyter omkring. DNA är inte en kärna utan det flyter runt fritt. Vi vet att de är ganska strukturerade också, men de är inte så här överdrivet komplicerade som vi är. Men det finns många likheter ändå. Jag tänker, du säger att man närmar sig nu mer som någon sorts paradigmskifte kanske i vad man tidigare har trott. Ja, vad arkéer och eukaryoter har gemensamt. Men vad har de för likheter då? De har enorma likheter. Det är också en sån här fundamental fråga om man pratar om det tidiga livet. Varje levande varelse på jorden, om det är en arké eller en banan eller en människa eller bakterierna som bor i magen på oss, är släkt med varandra. Vi har, jag sa att livet är ett träd. Längst ner på den här stammen så finns det finns bara en stam som allting växer ifrån. Det finns en frö, ett frö som hela det här trädet kommer ifrån. Och om man kollar på cellen hur den fungerar, hur DNA fungerar, vår arvsmassa, hur proteiner använder den här informationen, allt sånt där. Det är extremt avancerade maskiner och de funkar precis på samma sätt allihopa med några små förändringar. Det är ungefär som att, vad ska vi ta för liknelse, som om livet var en dator så skulle mjukvaran vara ganska kompatibel över hela. Mm. Det är inte ens att vi har Mac och PC utan det är som att vi bara har liksom ett operativsystem för hela livet. Ja, det är ju fantastiskt. Men om vi ska prata om det första tidiga livet då, så vad är den minsta gemensamma nämnaren för allt liv på jorden? Kan man säga någonting? Det är inte det första livet men det är livet... Man brukar väl säga den sista gemensamma anfaden till allt liv på jorden idag. Exakt. Hur funkade det? Erik Bellwell, säg det nu. Oj, tack för en softball-fråga. Men jag vill bara stanna kvar lite grann med varför du ställer den frågan. För det är en jätteviktig fråga. För förr eller senare vet jag att jag kommer att behöva stå till svars och ge er ett datum. När dök det tidigaste livet upp? Den frågan kommer alltid. Men innan jag gör det, innan vi går in i den diskussionen så är det frågan, någonstans dök det första livet upp på jorden?
någonstans så finns den där senaste anfaden till allt liv. Vad hände emellan där? Det vet vi väldigt lite om. Vi kan bara liksom titta på så långt tillbaka vi kan gå genom att titta på levande arter. För det är ju som jag sa, jag studerar inte utdöda arter, jag studerar levande arter. Mm. Om jag studerade dinosaurier skulle jag göra det genom att kolla på fåglar. Och då skulle jag bara kunna kolla på, lära mig om den dinosaurieart som alla nu levande fåglar kommer ifrån. Jag skulle inte veta något om stegosaurusar eller om alla de här roliga spinosaurierna eller något, utan bara de raptorliknande varelser som blev fåglar. Och på samma sätt, när vi tittar på livet på jorden, kan vi bara prata om den cell eller den grupp av celler som utvecklade sig till de tre huvudgrupperna av levande varelser vi känner till nu, arkéer, bakterier och eukaryoter. Så, för att svara på din fråga, så var det en grupp som använde DNA för sin arvsmassa, proteiner för att liksom göra alla möjliga processer i cellen, ribosomer för att liksom använda information och allt det här. Återigen till dataanalogin, det här är ett väldigt avancerat operativsystem för att få en cell att fungera. Precis, och jag har tänkt på det där lite, och ribosomen är ju mitten. Ribosomen är den som tolkar DNA så att det blir proteiner, och proteiner är liksom byggstenarna. Är det någon som har tänkt på det? Det finns ju. Nej, det var först Emil såklart. Ja. Jag tror du kan hitta på mycket kul med den idén. Nej, men det finns ju en tanke. Alltså så här, vad är DNA? DNA är ett lagringsmedium. Det är hårddisken. Det är liksom där det finns information. Vad är ett protein? Ett protein, det är det som gör saker. Det är byggstenar, det är katalysatorer. Det är de små maskinerna som får allting att hända i cellen. När jag tittar på er nu så är det proteiner i mina ögon som tar emot ljussignaler och liksom reagerar. DNA bara berättar hur man ska bygga de proteinerna. Men RNA är en väldigt speciell molekyl. RNA ligger ju i mitten där. DNA blir till RNA blir till proteiner. Men RNA kan inte bara lagra information som DNA. Det kan också utföra en del katalytiskt jobb. Det kan hjälpa till i kemiska reaktioner som protein. Så det är många som tycker om idén om en RNA-värld där innan DNA uppfanns så hade cellerna sin primitiva hårddisk med RNA som de använde också som primitiva kemiska katalysatorer. Mm. Och sen så småningom så uppfanns det här bättre lagringsmediet DNA och det här bättre katalysatorn protein, så att man liksom specialiserade. Och det finns ett bra stöd för den idén. Och det är att jag sa att alla levande varelser använder DNA som arvsmassa. Det är nästan sant. Mm. Det finns faktiskt virus som använder RNA som arvsmassa. Och då finns det en idé att de lånar en funktion från det allra tidigaste livet. Det är möjligt. Jag får upp så mycket frågor så jag blir helt snurrig här. Men jag gissar att ni har lite frågor också kanske, publiken. Ni får säga till i sådana fall. Vifta om ni har frågor. Vi har en fråga här. Ja. Ja, jag undrar om du ibland funderar på om det kunde ha blivit annorlunda ifall det första livet såg ut på något annat sätt och ifall det kanske gör det på andra planeter. Åh, två fantastiska frågor. Hur mycket tid har vi? Massor! Massor med tid. Tiden är det enda vi har. Nu löser vi det här. Ja. Jag är alldeles övertygad om att det första livet hade kunnat vara annorlunda. Nu ska jag bara säga något mycket snabbt om hur evolution funkar. Evolution är ju den här processen hur levande varelser förändras över tid. Som Darwin liksom upptäckte och Russell Wallace upptäckte. Och det finns ett par olika mekanismer för det där. Men den allra viktigaste är naturligt urval. Att massor med celler, massor med organismer, massor med levande varelser försöker göra ungefär samma sak. Men, och sen så är det den som lyckas allra bäst, väljs ut av miljön och reproducerar sig och fortsätter göra
samma sak fast bättre, generation efter generation. Och varje sånt här steg, det är det här som är det viktiga, skapar nya förutsättningar. Jag sa att den viktigaste, eller den gasen som jag tycker bäst om i vår atmosfär, är syre. Och anledningen till att vi har syre är att cyanobakterier eller besläktade alger kom på ett sätt att tillverka den här fruktansvärda giftgasen som det var på den tiden, som troligen orsakade ett väldigt stort massutdöende bland levande varelser då, men också öppnade vägen för en helt ny slags levande varelser som kunde använda syre som bränsle och därmed få ut mycket, mycket mer energi i sin ämnesomsättning. Och alla eukaryoter använder ju syre som bränsle, så att det är troligen ett skäl att vi har så avancerade organismer som vi på den här planeten. Så det var liksom första svaret på frågan, att hela tiden bygger evolutionen på axlarna på de som kom tidigare, vilket betyder att man mycket väl kan tänka sig en sån här liksom pyramid av levande varelser som snurrar iväg åt något annat håll. Det finns ju alltid liksom olyckshändelser, slumpfaktorer och väldigt mycket geologiska händelser. Dinosaurierna försvann på grund av en meteorit liksom, förutom fåglarna. Så man kan tänka sig en massa liv på andra planeter som inte kom längre än, eller kom du, alltså där man inte har mer komplext liv än mikroskopiskt liv. Det är mycket troligt, och det har ju varit sanningen på jorden i länge. Jag försöker hitta på en siffra. Några av de viktigaste hållpunkterna här skulle jag säga är: när kom det första livet på jorden? Ja. När kom det första livet? Ja, jag kan komma till det av ett tag. Det komplexa livet på jorden är eukaryoterna. Det flercelliga livet på jorden. Och sen, om vi råkar bry oss om det, om vi tycker det är relevant, det intelligenta livet på jorden. Och allt det där har hänt vid olika tidpunkter, men det mesta har hänt ganska sent faktiskt. Vi hade inte flercelligt liv på jorden för en miljard år, eller säg att vi haft det en miljard år, 2 miljarder år någonting. Så att om man tänker sig liv på andra planeter, först så är det ju en väldigt intressant fråga där: kan det utvecklas liv på andra planeter? Vi vet en enda planet i hela universum med liv, och det är den här. Ja, men när man letar efter liv på andra platser, hur kan man då veta? Alltså jag gissar att man letar efter DNA, det är vatten och sånt där. Men skulle liv kunna se ut på andra sätt? Med all säkerhet. Som sagt, det är ett väldigt avancerat, specifikt operativsystem vår typ av liv har. Ja. Det finns inget skäl att tro att annat liv skulle ha de egenskaperna också. Så när man letar, liksom, är det med DNA-radarn så här? Eller hur? Man försöker, de har sådana. Jag minns inte om de faktiskt gjort det på Mars än, eller om de bara planerar att skicka iväg, liksom analysera efter DNA där. Mm. Men jag är rätt säker på att man har gjort det med prov på månen. Men det finns en idé som kanske stämmer i en del fall, att vårt sätt att göra det på jorden är det mest effektiva sättet att göra det på. Och i så fall är det möjligt att andra, om det finns liv på andra planeter, att de liksom efter mer eller mindre lyckade trial and error har snubblat in på samma sätt att göra det på. Jag tror inte det. Jag ser inget skäl att tro det. Men den diskussionen förekommer i alla fall. Men jag känner att vi måste landa tillbaka på jorden här. Hur gammalt är det? Alltså, när började livet så som man känner till? Vad finns det för, vad är de äldsta bevisen för liv på jorden? Yes. Då är ju en väldigt viktig fråga där: hur långt tillbaka kan vi överhuvudtaget veta någonting? Jag skulle säga att så här, nu är vi ju inne på en historisk vetenskap. Vad hände för si och så många år sedan? Om jag vill veta vad som hände igår, så drar jag mig till minnes det. Om jag vill veta vad som hände för 100 år sedan, eller 50 år sedan, frågar jag någon som levde då. 100 år sedan, 1000 år sedan läser jag en bok. 10 000 år sedan så letar jag efter arkeologiska bevis. 100 000 år sedan så gräver jag fram fossil. Miljon år fossil och så vidare. Och så småningom så kommer jag ner på ren geologi. Att kolla på vilka stenar har vi från den tiden. Vad finns det för tecken i de stenarna?
De äldsta stenarna på jorden är ungefär 4 miljarder år gamla. Så äldre än det så skulle det inte kunna gå att leta efter spår av liv i sten? Precis. Och än så länge har ingen hittat på något bra sätt på följdfrågan. Så hur letar vi efter liv som är äldre än så då? Men så här, hur gammal är jorden? Är någon i plan? Hur gammal är jorden? Nu är det läxförhör här. Och ni vet att jag sa 4 miljarder år, så det är minst 4 miljarder år. 4,6 miljarder år. 5 miljarder, de som tror det... Vi fick ett svar där, 4,6 miljarder år. Det blir ju helt fantastiskt, helt rätt. Okay. Heja publiken. Jorden och resten av solsystemet är ungefär 4,6 miljarder år gammalt. Det har vi ganska bra data på från asteroider, från månen, från radiakmätningar och sådana saker. De äldsta stenarna på jorden är ungefär 4 miljarder år sedan. De finns i Kanada, Australien och Grönland. Det äldsta spåret av liv på jorden som fortfarande är ganska omstritt, det finns i de stenarna. Det är 4 miljarder år ish. Liv i sten. 4 miljarder år. Och vad är det för, är det där det är såna här järnavlagringar eller? Exakt. Är det det man kallar stromatoliter eller är det här någonting annat från oxidations... Det är något annat. Stromatoliter, det är som... Ni vet hur bakterier kan växa i lager. Först kommer ett lager bakterier, sen växer ett annat ovanpå det och så vidare. Om de fossiliseras så kan det bli vad man kallar en stromatolit. Det är liksom fossil av bakterier eller liksom fossil av bakteriella växtstrukturer eller vad man ska säga. Men de är helt döda. Det är ungefär som att hitta en myrstack och säga att här har det funnits myror en gång. Ah. De är helt döda. Det finns levande stromatoliter nu, men det finns också fossil som man tolkar som fossil av stromatoliter. Mm. Det är en het debatt om det verkligen är det eller inte. Men det finns också det du pratade om, de här banded iron formation. Det är järnavlagringar som ligger i band som man tolkar som effekt av mikroorganismers ämnesomsättning. Att det har funnits mikroorganismer och ätit där. Det här är också ganska omstritt. Framförallt så är det så att ja, man är rätt säker på att mikroorganismer skulle kunna orsaka sådana avlagringar i en syrefri miljö. Men man är inte alls lika säker på att det bara är mikroorganismer som skulle kunna göra det. Det är möjligt att på en helt livlös planet skulle samma sak kunna hända bara på grund av kemiska processer. Det är därför jag hoppas att någon tar bra markprov uppe när vi kommer till andra planeter uppe på Mars och så vidare. För om vi hittar sådana formationer där också så kommer det liksom att leda till en ännu större debatt. Men, ja, förlåt. Ja, vi har ju då, hur gamla är de här banded iron formation till exempel? Om vi tar det först. De finns i de här stenarna där någonstans 3,8 miljarder år, 3,9, 4,0. Nästan lika gammalt som bergarterna själva. Liksom. Ja, precis. Och stromatolitformationer? Då är vi lite grann på ungefär 3,3 miljarder år och tidigare. Och det är där som också de första små blåsorna dyker upp. När man tittar i sten i mikroskop så ser man små blåsor som kanske är fossil efter levande celler. Eller så är det fossil efter gasbubblor. Och det är en jättestort bråk om det i det vetenskapliga samfundet. Vad spännande. Om vi nu tänker då, nu har vi tre olika... Får jag bara ge ett... Eller förlåt, du får ställa... Jo, men vi har tre olika typer av möjliga fossil. Du svävar lite på säkerheten, men det är i alla fall tre som skulle kunna tyda på att liv fanns i alla fall för 3,5 miljarder år sedan. Alltså 3,500 miljoner år sedan. Äldre än min farmor. Och vi pratade också om tre olika typer av organismer tidigare. Vi pratade om bakterier, arkeer och eukaryoter. Yes. Och de här fossilen, var det då fossil av bakterier, arkeer eller eukaryoter? Eller var det av någonting som kom innan de alla tre? Det är jättesvårt att veta. Jag ska bara säga ett datum till där, att om vi kommer på ungefär 3,4 miljarder år, då börjar det dyka upp så mycket av de här olika slags bevisen och så mycket och så pass bra möjliga mikrofossil, fossila celler, att där någonstans så är de flesta med på att okej, där fanns det troligen liv. Så 3,4 miljarder år troligen, 3,5, 6, 7, 8, 9 kanske.
absolut inte äldre än 3,9 miljarder år. För då var det The Late Heavy Bombardment, som är ett stort meteorregn som slog ner på jorden, på månen, och bör ha slagit ihjäl allt liv och alla chanser till liv som kan ha funnits då. Så det är de liksom siffrorna vi ser som någorlunda okej. Att troligen så fanns det inte liv för 3,9 miljarder år sedan. Troligen fanns det liv för 3,4 miljarder år sedan. När som helst däremellan är det en öppen fight. Okej, så att det är ju också en referens som är bra då när man tänker på liv på andra planeter. Att på planeten Jorden har det utav 4600 miljoner år funnits liv i 3900 miljoner. Det är en väldigt stor proportion av den tiden. Så helt klart. Det är ju väldigt spännande. Och dessutom ett annat sätt att säga det på är att det har funnits liv nästan så länge som det har kunnat finnas liv. Ja, det implicerar ju tanken att liv kanske uppstår av nödvändighet om vissa förutsättningar är uppfyllda. Och där kanske vi inte har någon jury som kan ge ett domslut om vad det exakt betyder. Vi kommer ju att troligen att få bättre data. Och som sagt, jag var pratade med de här astronomerna nere i hörnet. Och de har ju hittat fler exoplaneter de senaste åren bara än de hittat någonsin tidigare. Så våra chanser att hitta utomjordiskt liv ökar lavinartat. Mm. Det är till och med, jag tror ju som du, att det är ganska stor chans att har man en planet där det kan bildas liv så gör det ganska snabbt. Jag tänkte just på det, hur lätt uppstår liv? Återigen, vi har ett enda exempel. Vi vet inte. Nej. Det kan man inte bygga någon forskning på. Ett exempel. Det är väldigt kämpigt. Och det är ju det som är problemet med en historisk vetenskap. Men så snart vi får det andra exemplet. Och jag vågar till och med sticka ut hakan och säga att troligen av alla exoplaneter man har upptäckt nu så har troligen någon av dem liv på sig. Vad tror publiken egentligen? Tror ni det finns liv förutom på planeten Jorden i universum? Någon som har en åsikt, vad tror du? Absolut. Varför ska det inte finnas? Varför ska det inte finnas? Vad tror du? Absolut, det finns massa andra galaxer också. Så det är mycket möjligt att det finns andra liv. Precis, du slänger in andra galaxer också. Då blir det ju väldigt många potentiella planeter med liv. Men jag vill gärna komma tillbaka till det där med bakterier, arkéer och eukaryoter. För jag har faktiskt inte svarat på en fråga du ställde där. Nej. Utan jag började prata om något annat istället. Men vi har det här. Jag påstår att livet var ganska tidigt. Och du frågade, så vad var det tidiga livet då? Och svaret är, vi har väldigt svårt att veta det. Men om vi hoppar lite närmare i tiden. Så fanns det ändå en tidpunkt när vi kan vara ganska säkra på att alla tre domänerna, kallar man dem, bakterier, arkéer, eukaryoter, fanns. Och det var vid tidpunkten då eukaryoter bildades. För jag sa förut att livet är ett träd som knoppar av sig. Och det stämmer ofta. Men det finns andra processer också, det finns undantag. Och en av de viktigaste där är symbios. När två olika slags organismer går ihop och bildar något nytt. Och den viktigaste sån tidpunkten, det var när en arké och en bakterie gick ihop och bildade den första eukaryoten. Det här var Lynn Margulis som populariserade den idén. Och det har vi fått väldigt mycket data på nu de senaste åren. Och är det alltså en arké och en eukaryot, sa du? Nej, en arké och en bakterie blev en eukaryot. En arké och en bakterie. Så att blev en eukaryot. Och det vi känner eukaryot är ju att den har en cellkärna. Ja. Vad var det som blev cellkärnan och vad var det som blev det andra? Det vet vi inte. Det som vi verkligen vet är vad bakterien blev. Bakterien blev mitokondrien, cellens kraftverk. Okej, men det där har jag alltid funderat på när man läser biologi. Alltså. Okej, mitokondrien kommer från bakterier. Men eukaryota celler har en cellkärna. Varifrån kommer cellkärnan? Det är det som skiljer eukaryoter från bakterier och arkéer. Ja. Inte att en bakterie gick in i en jag förstår inte. Det cellkärnan förstår jag inte. Är det någon som förstår cellkärnan, den grejen? Förstår ni vad jag pratar om? Någorlunda. Grejen är att vi har samma problem där. För någonstans i förhistorien så gick en arké och en bakterie ihop
och vi förstår arkéer något sånär. Vi förstår bakterier något sånär. Och sen, vi kan till och med tänka oss hur den interaktionen funkade. Och sen gick det tid, och vi vet inte hur mycket tid. Och sen kom den första eukaryoten. Och sen så kom anfadern, fadern till alla nu levande eukaryoter, ska jag säga. Och vi vet inte vad som hände däremellan. Anfadern till alla nu levande eukaryoter är mycket mer avancerad och mycket mer annorlunda än vad vi kan tänka oss att den här första interaktionen mellan en arkeo och en bakterie var. Så det hände en massa grejer däremellan. Och vi vet väldigt lite av vad som egentligen hände däremellan. Det finns tankar om att det var en ytterligare någon symbiont som kom in där. Det finns de som pratar om att det var en fjärde eller femte gren på livets träd som också var med på något sätt där. Det är helt enkelt så att vi har det här tomrummet som vi vet väldigt lite om. Ja, men där råkar jag veta att det finns forskare som har tagit prover från undervattensvulkaner i Norska havet. Till exempel från Lokes slott. Kan man få några spår därifrån? Är det någon? Absolut. Det här är forskning som gjordes av min förra handledare Thijs Ettema här på Uppsala universitet. Och han gick in och tittade på den här modellen och ställde en väldigt konkret fråga. Vi tror att den första eukaryoten bildades av en arké och en bakterie som gick samman. Vilken arké? Vilken bakterie? Och sen så gick han iväg för att systematiskt undersöka grupper av arkéer och bakterier som verkar vara besläktat med det här, för att hitta den nu närmast levande släktingen till de här partnerna som blev oss och andra eukaryoter. Fortsätter arkéer och bakterier att liksom leva i symbios? Uppstår det den typen av nya grenar nu också, eller var det bara då? Det är en fråga vi verkligen, verkligen vill ha svar på. Ja. För problemet just nu är att vi har inte riktigt lyckats hitta den här miljön där vi tror att det hände. Där arkéer och bakterier har gått samman. Vi har inte hittat de här mellanstegen. Vi har inte hittat den här gruppen av arkéer han hittade. Han har döpt dem efter asagudarna. Så det var just Loke-arkén, Heimdall-arkén, det är en Freja-arké på gång. De har liksom inte... Man har inte hittat dem som interagerar med bakterier på det sättet vi tror hände. Så vi kan inte studera mellanstegen. Nej. Jag ser inget skäl att tro att det bara var en engångsföreteelse. Nej. Om det inte var extremt speciella naturförhållanden som gjorde det. Däremot, om det är så att det händer igen, så finns det skäl att tro att vi aldrig kommer att få veta det. Helt enkelt för att den evolutionära nischen, den ekologiska nischen att vara en eukaryot, den är redan fylld av oss, av eukaryoter. Mm. Så dyker det här upp igen, en liten stackars symbiont, en arké och en bakterie som försöker bli en ny eukaryot. Så kommer de att bli uppätna av en redan existerande eukaryot väldigt snabbt. Mm. Men det är också väldigt intressant rent vetenskapsteoretiskt. Liksom. Det betyder att här är hypotesen på något sätt lite grovt, är att i den biologiska mångfald som finns idag så saknas det kunskap, pusselbitar. Och om vi hittar de pusselbitarna så kan vi säga mer kanske om det tidiga livet också. Absolut. Med hjälp av att vi kan återkonstruera släktskapsförhållanden. Stämmer det? Att det... Absolut. Och det är, om jag kopplar tillbaka till... Jag har ju gnällt väldigt mycket idag över att Linné lyckades med en massa saker som vi mikrobiologer har haft svårt att återskapa fram till 70-talet. Men jag sa faktiskt inte vad som hände på 70-talet. Och det var att Carl Woese hittade på det här att använda ribosomen som markör. En liten gen till en liten del av ribosomen motsvarar Linnés ståndare och pistiller. Vi kanske måste backa bandet här. Vem var Carl Woese? Carl Woese, han är amerikansk forskare som gjorde just det här, att han hittade sättet att klassificera mikroorganismer på, som gjorde att han kunde göra tabeller som motsvarade Linnés tabeller och träd som motsvarade Linnés träd.
Och det var så han upptäckte arkeer som grupp överhuvudtaget. Att oj, de här som vi trodde var en grupp, som vi trodde bara var bakterier, splittade tydligt upp sig i två. Och sen så kom det två enorma upptäckter till efter det. Som har lett fram till dit vi är idag. Och den första var att man upptäckte att den här lilla genen, den här lilla streckkoden han hittade, den kan man studera också i arter som man inte har odlat i labb. Man kan plocka upp en hink DNA direkt från vatten och läsa av den här. Och sen nästa stora upptäckt som kom, det var den här mycket, mycket vad ska man säga, utvecklade DNA-sekventeringsmetoden som vi har idag. Så nu kan man göra det inte på 100 eller 1000 gener utan på miljoner gener på samma gång. För första gången så kan man äntligen titta på allt mikrobiellt liv, inte bara den lilla fraktionen man kan odla och den här lilla fraktionen man faktiskt kan liksom orkar göra till ett projekt. Så nu är vi äntligen i kapp Carl von Linné. Nu kan vi äntligen studera alla mikroorganismer. Och det har ju visat sig att de vi kände till, det var bara några här och där. Norman Pace, annan amerikansk forskare som jobbat, varit pionjär inom det här, han sa en gång att fram till sent 90-tal så var mikrobiologin ungefär som om en zoolog skulle ta en eftermiddag på en djurpark och liksom titta på arterna som finns där och sen liksom gå hem och skriva en avhandling om det. Fram till sent 90-tal var det så mikrobiologin var. Men genom nu, att de odlade på plattor, det var det som var liknelsen, eller? Ja, exakt. Mm. Men nu kan vi äntligen gå ut i vildmarken och titta på alltihopa. Och då är det ju klart att givetvis var det mycket pusselbitar vi helt enkelt inte visste fanns förrän nu. Vad tror du, vad kommer vi komma, liksom, hur ser det ut framöver, kommande år här? Kommer det bli så här liv i rymden och sen kommer det explodera? Och så kommer, eller vad ser du framför dig under alltså, tiden som kommer? Liv i rymden, som jag sa ju det förut, att jag tycker det är väldigt rimligt att tro att någon av de här tusentals exoplaneterna vi redan hittat har liv på sig. Och då tror jag att någon gång de närmaste sig 5, 10, 20 åren så kommer någon väldigt lycklig doktorand som liksom tittar igenom spektraanalys att upptäcka att oj, här har vi syre eller här har vi... vad man letar efter är en planet där atmosfären inte är i kemisk balans. Det var James Lovelock som upptäckte det. Det är grunden för hans Gaia-teori och Lynn-Margulis Gaia-teori. Det här att livet på jorden bygger om planeten undan för undan. Och det kan man se från rymden. Och vad vi letar efter är en annan planet där atmosfären också är ur synk eftersom det finns den här katalysatorn som bygger om det. Och det tror jag att någon kommer att titta snart. Men sen, när de gjort det, så kommer vi att ha ett sekel, två sekel fullt av frustration när vi försöker bekräfta att det verkligen är liv. Det kanske är någon annan skum process, kemisk katalysator eller någonting som orsakar det här. Och det kommer att vara jättesvårt att bevisa. Mm. Så mycket snart kommer vi att göra världens största upptäckt. Och det kommer att bara leda till en massa frustration för att vi kan inte bekräfta det för vi alla är döda. En positiv framtid vi har. Ja, det är lurigt alltså. Jag vill komma tillbaka återigen till livet på jorden. Du har pratat om Linné och Darwin här idag, om träd och att vi har tre domäner av liv, bakterier, arkeer och eukaryoter. Men jag har förstått att ju mer man lär sig också genom att läsa av hela genomet av de här organismerna, så förstår man också att det kanske inte alla gånger är träd, utan att det kanske är korsningar mellan grenarna och att det krånglar till det hela. Och att det kanske också krånglar till hur vi kan ta reda på hur det första livet på jorden fungerade. Absolut. För återigen, det här var Lynn-Margulis stora idé att symbios är en väl så viktig process som naturligt urval i evolutionen. Vem var Lynn-Margulis? Lynn-Margulis, amerikansk forskare som var väldigt framträdande i just endosymbiosteorin. Det är hon som kom på mitokondrien. Exakt.
Och hon drog det här till sin spets och sa att väldigt många, att det här just symbios och endosymbios är en vanlig process som har lett till många av de stora evolutionära uppfinningarna. Och det har man inte riktigt, och det lyckats hon aldrig bevisa. Men däremot så verkar det att på en annan nivå, på genetisk nivå, verkar ungefär det hända. Att gener kan flyttas mellan olika grupper av bakterier, olika grupper av arkéer, mellan arkéer och bakterier till eukaryoter och så vidare. Så att man byter egenskaper med varandra. Ni som är här på SciFest kan gå bort till antibiotikaresistenslaborationen sen, för de har en kul labb på det. Men betyder det att Darwin rörde sig på fel skala? Är det så att det kanske inte är individer som konkurrerar med varandra, utan det är på en finare skala? Det är ju det som Richard Dawkins så berömt sa, att det är den själviska genen man ska kolla på. Och det är fortfarande en väldigt öppen diskussion, och svaret är nog att evolution sker på många skalor samtidigt. Det finns också liksom idéer om hur grupper, populationer skulle kunna agera som en evolutionär enhet i en del tillfällen. Det är en väldigt pågående debatt, ska jag säga. Men Darwin hade definitivt rätt i att det naturliga urvalet är en av de stora evolutionära processerna. Men det är inte den enda. Nej, och det sker på individnivå. Precis. Det är individen som dör eller överlever, ja, eller förökar sig. Exakt. Men också det här, just det finns definitivt liksom, livet är ett träd på många skalor. Det finns också skalor där det är mer som liksom en ihopväxt buske, där liksom grenar fuserar och smälter samman och liksom blandar sig och allting, eller hopplöst. Och det finns en idé om att väldigt tidigt i livets utveckling så var det en mycket, mycket viktigare evolutionär process. Helt enkelt för att då fanns det inte så bra mekanismer för att skydda sig mot främmande DNA. Det är ju, mycket handlar ju cellens virusskydd om att stoppa exakt sådana saker. Men om det tidiga livet bytte DNA hejvilt i början, eller RNA eller vad de hade för liksom byggstenar, så är det fullt möjligt att det första livet, eller snarare det senaste, vår liksom anfader, allt nu levande livs anfader, inte var en cell utan en grupp med celler, eller en liksom stor soppa av liksom kringflytande DNA och mekanismer med hur det delades. Virus är också väldigt bra på att flytta DNA mellan olika celler, och det vet vi också från arkéerna, just att arkéerna har en enorm variation i virus, vilka olika slags virus de har, hur det ser ut, hur de funkar. De måste ha varit en viktig del i tidigt skede. Ja, och bakterier och eukaryoter har inte den mångfalden av virus. Jag har fortfarande inte hört en riktigt tillfredsställande förklaring till varför. Men det finns någon idé om att arkéernas virus, på precis samma sätt som finns en idé om arkéerna själva, är en rest från hur livet tog ut ganska tidigt. Vad spännande. Så vår liksom första här arbetshypotes lite om att man kan använda livet idag för att ta reda på hur det första livet var, bryter ihop lite i så fall, om det skulle vara på det sättet att det var någon mer slags soppa av genetiskt material som utvecklades mellan olika liksom enheter. Alltså man måste ju alltid vara väldigt noga med att hålla koll på sina blinda fläckar. Vad är det vi kan säga? Vad är det vi inte kan säga? Och det finns väldigt mycket vi inte kan säga om det tidiga livet. Så just nu handlar det mycket om att vi försöker ta reda på hur kan det första livet ha funkat. Vi kollar på alla datapunkter vi har. Vi försöker hitta modeller som så bra som möjligt förklarar dem allihopa. Men det är ju inte nödvändigtvis att det är den enda förklaringen. Och det finns en del konkurrerande idéer om hur det kan ha funkat som... Det är en väldigt levande diskussion. Spännande område du håller på med alltså. Det är jättekul. Har vi någon mer fråga från publiken? Det var någon som viftade förut, men ja. Jag tänkte
Du, i början så pratar du om evolution och om de här arkéerna då, hur de har ändrat sig. Och jag har läst om en forskare i USA som sedan slutet på 80-talet har sparat, jag tror att det är E. coli-bakterier i, han odlar dem och så tar han ut ett prov och sådär. Lenski, precis. Ja, just precis. Och är de fortfarande E. coli-bakterier egentligen, eller hur länge är de vad de är? Och som du också sa med dina arkéer, att är de verkligen de här ur bakterierna eller vad vi ska kalla dem, eller har de blivit någonting annat idag? Och just med de E-kolierna som man då kan titta på, är de fortfarande E-koli? Alltså Linné är en fantastisk forskare, han gav biologin ett fantastiskt arv, men han hade en idé som fortfarande spökar, och det är just det här att livet går att dela in i tydliga fack, det ena eller det andra. När vi egentligen vet nu sedan Darwin att livet är en gradient. Saker förändras långsamt över tid. Vid något tillfälle säger vi att det har blivit något annat, men det är liksom vi som säger. Det bryr sig inte de levande cellerna själva om. Men jag skulle säga att ditt exempel där med Lenski-stammen med E. coli som man har odlat över lång tid. Den närmaste analogen i liksom, vår flercelliga värld, det är avel. Är en hund fortfarande en varg till exempel? Vad menar vi med de orden? En chihuahua är inte det. Förlåt, det var en personlig reflektion. Men Erik, du har också haft en del äckliga saker i ditt kylskåp, eller? Ja, äckliga och äckliga. De har ju också liksom sin plats i tillvaron och har uppenbarligen hittat en bra ekologisk nisch där. Ja, har du haft några prover i kylskåpet hemma någon gång? Ja, då, det är... Och, vad är det för prover i så fall? Du tänker på liksom saker som börjar växa i kylskåpet, ja, eller? Jag tänkte mer om du har samlat arkéer eller någonting och ställt det i kylskåpet. Eller? Ja. Nej, men återigen, arkéer finns ju lite varstans. Men av hävd så har man mest studerat dem i heta källor, för det är mest spektakulärt och mest intressant och så vidare. Vi hade en fantastisk provtagningstur i Yellowstone i USA. Wow. Ett område med heta källor. Och där så kunde vi ta med lite slam och undersöka. Så problemet när man försöker... Som du sparade i kylskåpet. Det är ett tag där. Problemet när man försöker odla arkéer är att oftast så växer bakterier bättre. Så att om man tror att man har en snygg cellkultur på gång, så visar det sig vara bakterier. Men det finns ett fantastiskt verktyg där, och det är antibiotika. För antibiotika dödar av bakterier, men inte arkéer. Och det är också en sån här tydlig ledtråd att även om de ser likadana ut i mikroskop, Så snart som man kollar in i hur cellen faktiskt fungerar, så är de ganska annorlunda. De fungerar på ett väldigt annorlunda sätt. Det är till och med så att de fungerar mer som våra egna celler än som bakterieceller. Så det är tur. Det finns ingen arké som orsakar sjukdomar. Och det är tur, för om det fanns det så skulle vi ha svårt att bekämpa dem. Ja, men spännande. Men Erik, du måste jag slutligen fråga. Arkéerna som ni samlade i Yellowstone, kan de hjälpa oss att förstå det tidiga livet? Absolut. Så återigen, vi försöker studera döda arter med hjälp av levande arter. Men just nu är vi fortfarande inne på den mycket bredare frågan av hur kan livet fungera överhuvudtaget? Nu har vi hittat liv som lever upp till 121 grader Celsius. Men inte mer. Varför inte mer? Är det ändå någon slags fysiologisk gräns där? Vi har hittat liv som fungerar i nästan utan vatten, nästan helt uttorkade saltsjöar, men inte helt uttorkade. Varför inte det? Så det finns ändå någon slags gräns för hur liv som vi känner det kan funka. Och kanske är då en del av de gränserna universella. Vi tror definitivt att många av de gränserna gällde också på den tidiga jorden. Så vi liksom hittar de här liksom rampunkterna. Så det verkar alltså som om det lättaste sättet att förstå hur liv kan finnas på andra planeter är att fortsätta studera livet på den här planeten. För det
den enda planeten som vi säkert vet att det finns liv på. Det är definitivt det vi skriver i våra ansökningar. Ja, det är bra. Du, Erik Pelve, ett stort tack för att du kommer vara med oss här på Naturpodden på SciFest. Tack så jättemycket för att jag fick vara med. Och du ska få jättefina blommor här från oss också. Vilka fina eukaryoter. Jag vet inte om det finns några arkéer på dem. Ja, de ser ut av vatten. Med all säkerhet.